Tjena, fan Micke här. En liten kvällsfilm vad jag tänker käka nu ikväll. Ja, här ligger mina underbara smörgåsar med vitlök. Nu ska det bara ost på dem. Så, då var de färdiga. Nu ska jag ha lite kaffe på det. Ja, och så. Drar vi igång kaffet. Sådanting. Så lite uppvispad mjölk i det. Sådär, då var den färdig. Så jag har lite toppat med någon gurka så är den helt underbar. Så, nu ska jag sätta mig och äta den här kvällsmaten. Ha det bra ikväll. Hej på er!